Offentligt omdöme, remarkable feat. Härstamning, far, Andover Hall. Denne tävlade mycket framgångsrikt i Nordamerika som 2- och 3-åring. Han har verkat i svensk avel sedan 2008 och hans vinstrikaste svenskfödda avkommor är Remela Mark, Stormy Sky, Nator Bo, Quality Questioned och Rufy. Andover Hall erhöll 2015 värdeomdöme A för mycket god förärvning. Moore, Falls for You, tävlade själv mycket framgångsrikt och tjänade 1,3 miljoner dollar. Hon har haft 8 avkommor födda 2011 till 2020, varav samtliga har startat och segrat. Den vinstrikaste är Maserati, 332 000 dollar, Remarkable Feet, Quick Stop, 216 000 dollar och Tocoa Falls, 197 000 dollar. Mormor, Ambro Niagara, har lämnat 15 avkommor födda 1997 till 2015, varav 10 startat och 6 segrat. Den vinstrikaste är, förutom Falls for You, Don't Look Down, 291 200 kronor. Memdens omdöme om hingstens härstamning, far med mycket god förärvning, mor med utmärkta egna prestationer och mycket god förärvning, mormor med ojämn förärvning. Prestationer. Remarkable Feet debuterade som 3-åring med att segra 1 av 6 starter. Han gjorde 12 starter och tog 3 segrar som 4-åring. Han har som äldre segrat i STL gulddivisionen samt varit 4 i CL Müllers Memorial. Remarkable Feet har hittills tjänat 2 279 654 kronor och satt rekordet 11,6 auto över medeldistans i den andra platsen 4-åring. Han har hittills tjänat 36 185 kronor per start. Nämndens omdöme om hingstens prestationer. Prestationer av medelgod klass som äldre. Veterinär beskrivning. Hingst visade full tävlingskondition med måttliga veterinära anmärkningar i form av led- och senskidgallor i samtliga ben. Uppdrivningar och kotleder båda bak samt strålröta båda bak. Röntgen. Bakknän, hasleder och kotleder, båda bak avseende osteokondros och lösa benbitar, är utan anmärkning. Temperament. Hingsten visade mycket god hanterbarhet vid besiktningstillfället. Exteriörbeskrivning. Stor, lågställd, välmusklad hingst, balansat hals, markerad manke, långa bogar, djup bål, bred bringa, lång längdrygg och välmusklat sluttande kors. Intåad fram, speciellt vänster. Trakttrånga hovar, täta och intåade rörelser, framförallt i skritt. Mått. Manke 165 cm, kors 164 cm, längd 167 cm, skenans omkrets 21 cm. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avsvärde är medelmåttigt 62 poäng.